Tjena, tjena alla där ute i cyberrymden. Jag tycker att det är skrämmande, chockerande och förvånande. Kanske inte väldigt förvånande, men det borde vara förvånande att det har blivit ett sånt ramaskri bland politiker och i media att Ebba Busch sa den här självklara grejen om att poliserna skulle försvara sig själva och samhället med de vapen de bär mot terroristerna som överföll dem. Mm. Det är ju en sån självklarhet. Ändå blev det ett ramaskri. Va? Ding dong. Vad är polisen till för? Kan man ju fråga sig. Om de inte har rätt att använda sitt så kallade våldsmonopol med de vapen de faktiskt bär. Mm. Nåja, välkommen till Sverige. Men att polishataren Kakan Hermansson tycker att nej, polisen ska väl verkligen inte ha rätt att försvara sig. Det är inte förvånande. Nej, det handlar om en kvinna som har hånat poliserna som blev kallt avrättade av nazister i Malexander. Då förstår man ju liksom, det här är en verklig polishatare. Hon tycker inte att poliserna ska få försvara vare sig sig själva eller någon annan. Hon tycker fram mot snuten, all cops are bastards. Det är vad hon tycker. Så att hon krävde att Ebba Busch inte skulle få vara med på den här L-galan, eller eller vad fan den nu heter. Det är inte förvånande. Det är ju ganska äcklande däremot att de var med på noterna. Vad som är ännu mer äcklande, det är varför de överhuvudtaget hade med den där Kakan Hermansson som värd. Varför är hon med på den ena grejen efter den andra? Hon är ju extremist. Extremist. Att hon är manshatare, det är ju konstigt nog här i Sverige inte extremistiskt. Det borde det vara. Men att vara polishatare, det är väl trots allt fortfarande extremistiskt. Är det inte det? Hon blev ju faktiskt utsparkad ur sitt samarbete med Audi. Men nu är hon alltså tillbaka igen. Hon fungerar som Mona Sahlin, att all smuts rinner av henne som vatten på en gås. Så nu är hon tillbaka igen på en det ena och en det andra. Och nu ska hon vara med igen i någon grej, någon politisk grej som heter Hjärnaveckan, tror jag. Och då är det en rolig sak att Åkesson har gjort en Hermansson mot Hermansson och sagt att om hon är med, då är inte jag med. Ni får välja på henne och på mig.
Det tycker jag är ganska roligt faktiskt. Bra där, Åkesson. Bra där. Tyvärr är jag inte helt säker på vem de kommer välja. En polishatare eller en ledare för Sveriges tredje största parti. Vem är mest intressant för Järvaveckan eller Järnaveckan eller vad fan de nu heter? Jag har ingen aning. Jag har ingen aning. Men roligt. Det var det likväl. Och snyggt gjort också av Åkesson. Det ska han faktiskt ha cred för, tycker jag. Vad tycker du? Skriv i kommentarsfältet och klicka naturligtvis på att du gillar. Och skicka runt till alla dina vänner och bekanta. Och prenumerera. Klicka på den lilla klockikonen så att den skälver. Och sänd en liten peng till 0730 46 70 53.